Vi går vidare till nästa presentation och det är Anna Lindhagen. Så, tack Anna, välkommen och börja. Vad bra. Tack för att jag får delta. Jag heter Anna Lindhagen och jag jobbar på enheten för naturskötsel på Naturvårdsverket och har jobbat under ganska många år med bland annat naturvårdsdirektiven. Och jag tänkte hålla en lite mindre teknisk presentation som ja, delvis kanske nästan blir lite så här filosofisk, men förväntar jag alltså inga kompletterande djupdykningar, men den handlar ju en del om de vägval man gör. Och jag valde den här typen att sortera naturen i lådor lite grann för att provocera. För ofta när man är ute som biolog och ska inventera och så blir man ganska trött på att man ska dra gränser som känns lite godtyckliga. I många naturmiljöer så är det ju inte så där jättetydliga gränser mellan det ena och det andra. Även om det givetvis finns sådana exempel. Men om man ändå ska kunna se om vi når de mål vi har eller sträva för att nå de målen så måste vi definiera vad det är vi ska nå och för vilka miljöer. Och även de som kanske inte tycker att de sorterar saker i lådor gör nog ofta det. Att man vet om man har betat sin betesmark eller liksom om man inte har eller har avverkat ett skogsbestånd eller så. Det är ju ändå en sortering där i vad som är gjort och hur det ser ut. Och att ha något typ av sorteringssystem och gemensamma begrepp och så, det är ju nödvändigt för att man ska kunna diskutera både hur man bibehåller det man har och om man åstadkommer det man kanske borde göra för att nivåer eller restaurera. Ett sätt att sortera, det är att sortera efter kategorier. Då kommer vi in på de här livsmiljötyperna eller naturtyperna som används i art- och habitatdirektivet till exempel. Och här handlar det mycket om avgränsningar mellan vad som är vad, om det är skog av en viss typ eller olika varianter av gräsmarker. Och det kan ju också handla om att man ska definiera sånt som inte då hör till någon värdekategori man har. Det här är ju ganska självklart, men jag tänkte ändå att jag går igenom det, för jag kommer in på ett annat andra sorteringsaspekter sen. I det här att välja vad som är vad så kan man ju också ha olika modeller för om man ska ha ett sammanhängande pussel som liksom täcker in hela landskapet, till exempel som nationella marktäckedata, eller om man bara behöver identifiera vissa delmängder som man tycker är särskilt värdefulla. Och när det gäller art- och habitatdirektivet till exempel så är det ju bara vissa naturmiljöer eller livsmiljötyper som är beskrivna. Det täcker inte in hela landskapet. Och det där är också någonting som vi i naturvården ibland brottas lite med. Att man, liksom, åtminstone i skyddade områden, kan känna att man vill liksom, med skohorn knö in även sånt som inte riktigt passar i definitionen. För man tycker att man ändå vill visa att det är värdefullt. Och så sitter man med den här begränsade listan på naturtyper eller livsmiljötyper som finns i annex 1. Ett annat sätt att sortera som vi också använder i förhållande till att vi är ute och inventerar livsmiljötyper enligt art- och habitatdirektivet är att man tittar på kvalitet. Och då finns det ju, då behöver man ju någonstans sätta en tröskel för att när det går från att vara lite halvdant till att man faktiskt tycker att det är naturtyp. Även om naturtypen då sen kan vara i ett mer eller mindre dåligt skick. Och det där är ju inte heller alltid en absolut gräns. Och kan vara lite knepigt att dra. Och man kan också se att olika länder har tänkt lite olika där. Vart man drar gränsen för det som ändå räknas som naturtyp och det som man räknar som icke-habitat eller icke-naturtyp.
Sen är det här också intressant när man tittar på förändringar av kvaliteten, om den är gradvis eller reversibel som vid igenväxning till exempel, eller om det kan handla om abrupta förändringar som då inte går att återställa. Och det där är också delvis återspeglat i de definitioner som vi har för naturtyper. Och när man är ute i fält och när man skriver skötselplaner och bevarandeplaner och liknande, så är det många som brottas en del med det här. En ytterligare aspekt som Mora faktiskt inte gick in på, det var ju bra eftersom jag hade tänkt att ta upp det, det är att av de här livsmiljötyperna som är av gemenskapsintresse och som definieras i annex 1 i art- och habitatdirektivet, så är de också av lite olika typer, förutom att de då kan vara växtsociologiskt definierade eller mer av de här nordiska, skandinaviska typerna, så är det också en mix av sådana som kan vara väldigt smala och små, som är utvalda då för att de riskerar att försvinna eller ha ett väldigt litet naturligt utbredningsområde. Men det finns också en kategori som handlar om naturtyper som i sig är väldigt typiska eller representativa för ganska stora geografiska regioner. Det är klart att de här är ju inte heller riktigt jämförbara då när det gäller liksom hur snäv definitionen är, hur man tänker kring dem och så. Och det där är någonting som kan vara bra att ha i bakhuvudet ibland när man tycker att det är väldigt blandat då mellan de här jättebreda naturtyperna som kan täcka in allt möjligt, kan man nästan känna, och de som är väldigt, väldigt smala. Becka var ju inne på att EUs tolkningsmanual tar upp då de här definitionerna som är överenskomna inom EU. Men för svensk del så tror jag att många av er som jobbar mer praktiskt med det här vet om att det finns också svenska naturtypsvisa vägledningar som är tillgängliga på vår hemsida, alltså Naturvårdsverkets hemsida. Och de här har ju lite drygt 10 år på nacken nu, de flesta av vägledningarna, så att det finns ett visst översynsbehov och det finns en plan, men den planen är inte så tydlig just nu, får jag väl säga. Men vi tar gärna in synpunkter på de behov som finns då för att förtydliga eller kanske komplettera vägledningarna. Och en sak som nog kommer att behöva kompletteras och som vi inte har riktigt börjat diskutera så mycket än, det är att den nya förslaget till förordning om restaurering av natur, den sätter fingret i mycket högre grad då på hur man ska definiera om en naturtyp är i ett gynnsamt tillstånd eller inte. Och det här behöver vi nog hantera på ett bättre sätt, både i Natura 2000-områdena och när det gäller rapporteringen i stort. Men det här är min sista bild och där tänkte jag komma in lite grann på det här mer praktiska. Hur funkar det här då? Och jag tror att alla som är med här idag vet om att vi har ju alla medlemsländer i EU rapporterar ju vart sjätte år enligt artikel 17 i art- och habitatdirektivet. Så där gör alla lika på sätt och vis. Men sen när det gäller detaljerna i den här rapporteringen, det kunde man ju se på de bilder Benke visade till exempel, så gör ju alla inte riktigt lika, utan man gör sin egen nationella tolkning. Och den kan vara mer eller mindre välunderbyggd, men även i de länder som tycker att de har försökt göra det här ambitiöst och så har man ändå med stöd av sina vetenskapliga experter kanske landat på lite olika punkter. Och det gör ju att vi också kan tala förbi varandra lite grann när olika länder jämför sina värden. Sen kan vi förstås ha olika utmaningar i olika delar av EU, olika markanvändningshistorik och olika påverkanstryck just nu. Och det gör förstås också att det blir lite svårt att säga om vissa gör mer rätt än andra. Det går nog att säga att en del gör mindre rätt, men allt det där går ju att diskutera. Jag var inne på också det här med gott tillstånd
att vi behöver ha bättre definitioner för det. Och här kommer det ju också kunna vara, åtminstone i vissa naturtyper så kan man kanske också behöva titta lite grann på hur man ser på värdet av olika successionsstadier. Och sen har vi naturtyper som taiga till exempel som utvecklas ibland genom ganska abrupta förändringar och det, där man egentligen inte på en plats kan säga om tillståndet är bra eller dåligt, utan det är kanske i ett större landskap som man kan göra en bättre bedömning då av om till exempel förekomst av brand och andra påverkansfaktorer om de är tillräckliga. Vi har ju förstås frågan om restaureringsbehov och det gäller ju både inom det som är naturtyp. Men det, jag visade ju en bild tidigare som handlar om den här långa kvalitetsgradienten. Men en sak som kommer i restaureringslagstiftningen och som Wenche var inne på också som handlar om det här med referensarealerna. Det är att vi också kan behöva definiera eller identifiera marker som då skulle kunna göras till naturtyp eller utvecklas om det är så att vi helt enkelt har för liten areal av vissa naturtyper idag. Och där är det också en hel del vägledningsbehov kring hur man ska identifiera det här. Och det kommer säkert komma diskussioner också om det är naturtyp fast i en ogynnsam tillstånd idag. Eller om det är så att det är mark som borde bli naturtyp och inte ska klassas som naturtyp idag. Och sen är det förstås också att för om jag tar gräsmarker som jag jobbar till exempel med, så är det ju där vet vi om att vi har haft oerhört stora arealförluster de senaste 150 åren och mycket av de här förlorade arealerna eller de arealer vi skulle vilja återskapa det kanske är på marker som delvis helt saknar naturvärden idag och då är det ju också en planeringsfråga lite grann vart man väljer att prioritera de här återskapande åtgärderna. Och det där kommer att behöva diskuteras ganska mycket. Det var det sista jag hade tänkt att säga. Och för jag ser framför mig att mer tekniska detaljdiskussioner och så, det kommer att tas i de här separata passen som kommer senare. Jättebra. Tack så mycket, Anna. Det finns några frågor i chatten som berör kanske både din presentation och Wenche och Mora, så att ni kan välja vem som tar det. Jag tar den här först. Hur tar man hänsyn till klimatförändringar när man tolkar naturtyper och när man följer upp naturtyper? Jag skulle säga att idag så gör man inte det så mycket, för att det är ju liksom när man tolkar det eller så tittar man ju på platsen och möjligtvis kan man titta bakåt då mot lite markanvändningshistorik eller successionsförlopp som pågår att man har igenväxning i gräsmarker eller så. Men klimatförändringarna vägs däremot in i rapporteringen där man tittar på trender och prognoser för utvecklingen. Jag kan tillägga där också att just när det gäller rapporteringen så är ju fortfarande klimatet mest som en påverkan hotbild så att säga. Mora, ditt ljud hörs väldigt dåligt. Okej, förlåt. Jag ska kanske vrida ner mikrofonen. Ja, i rapporteringen så hanteras ju fortfarande klimatet väldigt mycket som en påverkan, en hotbild så att säga. Men diskussioner pågår ju liksom om just det här med att faktiskt även naturtyper flyttar på sig i och med klimatförändringar så att säga. Men det är som sagt som jag sa tidigare, så det är väldigt svårt att styra om direktivskutan så att säga, för den är liksom, det är liksom väldigt många beslut som behövs liksom för att ändra vissa grundprinciper i hur man rapporterar, men arbetet pågår där om att lägga in klimatet mer som en annan än en ren hotfaktor. Ja, tack. Sen har vi en spännande fråga här. Finns det en lista på de svenska naturtyper som inte finns med i annex 1? Jag känner inte till att det finns en sån lista. Däremot har det ju diskuterats i olika sammanhang. Och
jag nämnde ju det här med att det finns en liten frestelse eller benägenhet ibland att man försöker skohorna in saker i naturtypstolkningarna också. Det där har nog inte gjorts helt konsekvent av alla på alla länsstyrelser till exempel. Och jag tror också att det finns ett behov av uppdaterad vägledning kring de här tolkningarna. Och det kommer ju den här dagen att vara värdefullt för. Men däremot så är det ju så att det har ändå diskuterats att vi vet en del typer som inte finns, men de är inte liksom sammanställda på en snygg lista. Nej, och jag tror att det är en fråga som kanske är bra att ta upp också i de parallella grupperna lite, att ventilera vilka delar av naturen som inte ingår i en naturtyp, om det finns. Och sen där kan jag lägga till också att det allra största gapet, det finns ju marina typer där art- och habitatdirektivet täcker in ganska lite, men där har ju UNIS då kompletterat ganska mycket, så att där finns det ett kompletterande system helt enkelt som man använder sig av. Mm. Och sen sista frågan tror jag som jag tar upp här, handlar lite om, det är några olika frågor som handlar om kalibreringstillfällen för kartering och bedömningar i fält. Jag kan svara på den, ja. Lena. För jag har själv gått både NILS, alltså nationell inventering av landskap i Sverige, och taxens kalibreringsövningar. Och man kör flera utbildningstillfällen i olika delar av landet. Och man gör det också tillsammans med de skogliga inventeringarna, så att man bedömer faktorer som teknisk grad med mera på samma sätt. Och det är också så att i alla ytor som man inventerar så fotar man ju alla väderstrecken, så att man i efterhand kan gå efter och se om man har bommat helt. Så man gör också utvärderingar på hur bra det överensstämmer, och man gör också kontrollinventeringar. Man stickprov varje år efter att det har blivit inventerat en gång för att försöka kalibrera om det är något inventeringslag som drar åt ett visst håll. Så att man kan såklart alltid bli mycket bättre, men det är en väldigt stor insats som pågår där med kalibrering. Jag kan komplettera där också när det gäller kalibrering. Det görs ju också en del kalibreringar till exempel inom Jordbruksverkets arbete med tuva och betesmarks inventering och uppdatering. Men sen är jag också medveten om att det finns ett kalibreringsbehov i förhållande till exempel till de som arbetar med skyddade områden på länsstyrelsen och så. Så att vi skulle ändå kunna göra mer där. Precis, och det var någon som handlade om det finns möjlighet till utbildning, och där har ju Artdatabanken i uppdrag av Naturvårdsverket att på länsstyrelsernas önskemål vara ute och ha den typen av seminarier i fält. Och vid några tillfällen har även då länsstyrelsernas utförare kunnat vara med i de mötena. Men det är ju någonting som vi kan fortsätta att diskutera. Ta gärna upp det under dagen, just de kalibreringsbehov ni ser. För att vi har inte alltid en bra bild av hur stort eller lite problem vi har. Mm. Jättebra, men då ska vi ha en paus. Och den är till klockan 9:30. Och efter det, jag kan visa det här schemat, så har vi Henrik Hedenås som ska börja efter pausen.